Och så ser jag benet komma, jag bara, oh fuck. Och jag bara, jag blir sparkad i huvudet nu. All right, hallå, välkomna ska du vara till en ny video med mig, Jontebo. Idag så är det dags att reagera på när jag fick stryk av en UFC-fighter. Japp, ni hörde rätt. Men för er som har missat det så la jag upp en video för ett litet tag sedan när jag tränade i 24 timmar för att senare möta en UFC-fighter för att se hur bra kan man bli. Och vad är min erfarenhet egentligen? Jo, det är ju att jag har tränat brottning sedan jag var typ 3 tills jag var 16 och gick någon match när jag var 18-19 kanske. Så att jag har brottats hela mitt liv och enligt mig själv så är jag ganska bra på det. Eller rätt sagt, jag var ganska bra på det. Nu har jag ingen kondition så nu suger jag förmodligen röv. För eftersom jag har inte tränat på 11 år, det enda jag gör är typ max 300 armhävningar om dagen. Men jag missar många dagar. Så att jag gör inte ens det heller. Så att jag gör absolut ingenting. Så att min kondition är värdelös. Jag orkar knappt gå upp för mina trappor. Det är 3 trappor upp. Knappt det orkar jag. Förstår ni då hur jävla dålig jag är? Konditionsmässigt alltså. Jag är bra på mycket annat. Det är så det är. Nej, som sagt, ni som har missat den videon, kolla in beskrivningen så hittar ni den där för att den är riktigt bra. Och ni borde tumma upp den för att närmare slutet av denna videon så kommer ni få reda på en grej som gör att det behöver vara många tumma upp där och på denna videon. Så ni kan tumma upp den redan nu om ni vill. Så får ni gärna kommentera om ni gillar reaktionsvideos eftersom jag brukar inte göra det. Och jag tänkte så här att det kan vara kul att visa lite för att ni har visat ganska stort engagemang på just den här videon på både Instagram och lite överallt. Och frågat, ni har haft väldigt många frågor och då tänkte jag, vi gör en video där vi går igenom hela skiten, kollar igenom det, ser vad fan jag gjorde för fel, vad jag gjorde rätt och ni får svar på era frågor. Skeppboy, så tycker jag vi kör igång. Let's go! Det första vi ska titta på är ju när jag faktiskt gick in i buren för första gången i mitt liv och satt på mig ett par MMA-handskar. För första gången i mitt liv, jag hade aldrig haft ett par sådana handskar på mig och jag skulle in och sparras mot en kille som har 5-0 i MMA-rekord. Plus han har massa andra grejer som heter K1, jag vet inte allt vad det heter, men ni vet K1 mot Aishuhai. Och ni fattar. Och detta var på träningen och jag var slutkörd efter uppvärmningen. Och så skickar Reza in mig i buren med han här. What? Vad fan händer? Go. Han bara skickar in mig där och man ser ändå att jag är lite på hugget. Jag tänker så här, försöker. För att vara första gången jag slänger ett par punches så tycker jag väl fan ändå att det är helt okej. Okay, det jag ser framför mig. Jag är snabb liksom, snabb bak, snabb fram. Relativt. Jag känner ändå att han har inte allt för lätt med mig. Om han missar ändå den, hade han träffat den så hade mitt huvud legat på gatan bredvid kanske. Det vet jag inte. Och där ja, det som händer där är att kameramannen tyvärr flyttar sig exakt samtidigt som jag får en smäll. Och den smällen, tänker jag den smällen han missade som han siktade liksom på mitt ansikte. Den träffar han i magen istället, alltså perfekt, rakt i mellanhjärnet. Det var inte så överdrivet farligt. Jag tror att hade jag varit bra tränad med bra kondition, för att just nu var min konditionstank nere på 5%, jag hade inte mer att ge egentligen. Då hade jag haft mer luft att hämta, så då hade jag inte tappat luften på samma sätt. Men det var en bra träff. Vi ska se, hur länge tror ni att jag låg ner? Alltså utan att klippa bort någonting, ni ska få se hela klippet här nu. Yes! Oh. Holy shit! Very good! Oh my god! Right between! Hör man resa mig, very good! Go! Och där direkt när jag reser upp så hör jag Reza skrika go. Vadå go? Jag är slutkörd. Men ungefär 10 sekunder och reser mig upp. Och då chillar jag ändå där nere ett litet tag. För jag tänkte så här, nu är träningen slut. Fan vad gött. Han vann. Men så funkar det tydligen inte. Ja. Och där. Och där så säger jag, it chill. Och Reza bara, no. För att Reza vill inte att han ska slå mig i ansiktet. Just eftersom jag har ingen kunskap inom det. Och det kan sluta väldigt illa. För mig så var ju syftet med videon att faktiskt få stryk. Man kan se det lite som ett stunt. För vem som helst i denna världen fattar ju att jag inte kan på 24 timmar bli så bra så att jag ens kan vara i närheten av någon av dessa fighters som ens tränar på det gymmet. För mig så hade han gärna fått puckla på ännu mer. Och jag har helst träffat någon av dem. Men jag tycker ändå att jag får ge mig själv att jag dodgar dem ganska snyggt och... Men han tog i också. Han gjorde vettiga punches. Och där fick jag en liten träff på hans skalle och samtidigt då in försöka använda min brottning på något sätt. Men jag har ingen kondition så jag gör det absolut minimala hela tiden här. Jag kan verkligen inte mer. Jag försöker vara lite udda och skydda sig när man är så här mot slag, när man ligger ner, för man får inte slåss i brottning. Så här blev det lite så här, shit, detta var nytt för mig.
Och då blir man lite så confused i skallen. Och jag ligger och bara viskar för mig själv. Jag ger upp. I give up. Jag bara typ så här, jag vill härifrån. För jag är helt slutkörd. Det känns som jag skulle spy. Man sätter på här. Great. Alltså jag älskar att jag ligger där och great. För jag är inte heller helt bakom flötet. Jag vet ju hur man ska försvara sig någorlunda mot vissa saker. Men jag orkade inte. Alltså jag orkade verkligen inte. Så när jag tittar på det efterhand känner jag bara så här. Helvete, alltså, vad fan håller jag på med? Jag är dum i huvudet liksom. Som här. Han försöker strypa ut mig. Men det går inte riktigt. På grund av att jag sätter hakan i bröstet. Och jag vet ju att min nacke är så pass stark. Så han får in en halv choke på mig. Och jag hade på riktigt kunnat ligga där hela dagen. Jag fick gott om luft. Eller inte gott om, det var ju lite så här. Men under kontroll. Men då tänkte jag så i mitt huvud, jag täpar. För täpar jag, så träningen är slut. Men helvete så fel man kunde ha. För mitt i allt, precis när jag reste mig, så skriker resa, go! Man bara, vadå go? Inte go, no! Skulle han skrikit. Jag höll på att spy, spyan satt här uppe. Men jag tänkte, jag ska kamma ur det sista och försöka i alla fall träffa han på något sätt. Så jag äter ett par slag. Sen tänkte jag, okej, nu måste jag börja jabba. Inte för att jag kan göra det. Det är ingen power i dem, eller fart så att säga. Så han kan ju dodga dem. Men här. Två stycken, mitt i plöjtet. Alltså, jag kände som att vi var på klubb. Doink, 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 doink. Nej, men ni fattar. I normala sätt så kan jag ju jabba, alltså så. Mycket snabbare än det jag gör på videon. För på videon gör jag så här. Alltså, det är ju lite skillnad. Men efter att ha tränat och stå där med konditionsnivå på minus 5000. Det går inte att göra så mycket. Det är fakt. Nej, sen var det bara förbereda sig mentalt över att få möta resa då. Och där har ni många frågor, ni som har sett videon. Varför har du stora boxningshandskar och resa som MMA-handskar? Och det är allting bara för att videons syfte är ju som sagt att jag ska få stryk. Inte att resa ska bli skadad eller någonting. För mycket riktigt, jag hade kunnat gå in där och bara svinga, slänga. Få en lucky punch och träffa han. Tänk att lucky punch träffa han typ på näsan, ögat. Och så kanske han då får en blåtira, fläskläpp, vad fan som helst. Kanske till och med blir knockad, vem fan vet. Ja, det kan hända den bästa liksom. När någon har tur och bara svingar som en dåre. Och det hade förmodligen inte hänt, men ni fattar. Det är därför jag styr, för att han visste inte om jag skulle in där och svinga som en galning. Men eftersom min bakgrund är brottning. Så gjorde det här det mycket svårare för mig kan jag säga. Att ha stora jävla tjocka handskar. Och innan vi fick ihop det här med, så var vi ju faktiskt tvungna att övertala resa. Jag förstår han där, han känner ju såhär, vad fan ska jag göra? Nej, det är en YouTuber, han vill att du ska bara spöa skiten av han. För att alltså, han är ju en skitsnäll och rolig människa, så han bara känner såhär, nej det är inte så jävla snällt, vad fan skulle jag göra det för? Jag som känner mig själv vet ju att han skulle kunna puckla på som fan och jag skulle bara egentligen tycka att det var i ett underhållningssyfte. Han kör ju inte ens i närheten av 100% som man kan se och väldigt förståeligt med. För hade han kört det så hade jag förmodligen varit död. Och plus att videon hade varit 2 sekunder lång just där och då. Det hade liksom bara varit hopp, tjup, boom. Så det första som händer är, bam. Han sparkar mig rakt alltså i magen. Och redan där förlorar jag på riktigt allt mellan 10-15% av min kondition. Jag bara kände när han träffade där, och jag bara skulle ställa mig upp och bara tagga till lite så. Och jag bara kände direkt, fan vad jag är trött redan. Jag pallar inte. Så jag kände ändå att jag, ja men jag gör helt okej ifrån mig. Det är inte snabba punches liksom, det är stora handskar. Men det är ändå bättre än inget. Och där, alltså, och där får jag hans ben också. Och det är, alltså, jag hade ju tänkt så här, om han gör det så ska jag göra så här. Och jag hade ändå någon slags, inte plan, för att det spelar ingen roll vad du har för plan. För när du kommer in där så sprängs allt ändå. Men jag kände att jag måste vara redo, vad som än kan hända. Jag måste vara redo att kunna utnyttja det jag kan. Men det som sabbar är de stora jävla handskarna. Och jag får inte riktigt. Och jag kan säga så här. Hade jag inte haft de stora handskarna, haft MMA-handskar 9 av 10 gånger så hade jag fått ner resa. Det kan låta kaxigt, men jag tror jag hade fått ner honom på marken i alla fall. Därefter vet jag inte riktigt vad som hade hänt. Så istället för att greppa han här så står jag egentligen bara och försöker hålla tryck på han. Samtidigt som jag då, och han försöker skoja ju för att det blir skitkul i videon tycker jag. Alltså att han, ja men han visar verkligen hur dominant han är i den här sporten. Mot någon som bara tränat 24 timmar. Så till slut ger jag upp, släpper. Och bara försöker ta mig därifrån. För jag vill inte bli knäd mer. Och hoppa iväg. Och här har jag då bränt
hela min konditionstank ungefär. Så trött är jag. Jag känner att jag börjar må illa för att jag är trött. Jag känner bara nej, jag orkar inte det här. Allt här efter ser bara ännu mer löjligt ut från min sida. När jag tittar på det bara, alltså fan, jag är helt värdelös. Men sen kommer jag ihåg, nej men vänta, det är så jävla jobbigt så jag orkar inte göra det. Jag vet vad jag ska göra men jag orkar inte. Och här. Han pekar och då tänker han så att jag ska titta på den här jävla dumman då. Men det gör jag ju inte för att jag är ändå så här fokus. Jag trodde inte att han skulle sparka så jag tänker så här, går jag ner lite för att kunna ge en smäll. Alltså ni vet så här, jag tänkte jag hade det, alltså jag vet så väl i mitt huvud, jag tänkte så här och så ser jag benet komma, jag bara oh fuck. Och jag bara jag sparkade i huvudet nu. Han träffar halsen, jag bara holy moly. Allt här efter var bara nerför sparka kan jag säga. Han drar in och sparkar. Och här ser man då mina slag, det blir liksom, det blir viftande. Och det beror på okunskap blandat med då dålig kondition. Och som där, vad är det där för försök liksom? Jag tycker ändå att jag har ändå står ganska okej. Okay. Försöker byta, försöker hitta luckorna liksom vad jag kan göra av det lilla jag lärt mig på 24 timmar. Ni får tänka på att detta bara 24 timmar jag har funderat på och tänkt vad ska jag göra för att inte vara helt värdelös. Och jag tycker ändå att jag lyckas helt okej. Okay. Men sen när jag ska slå, då är det så här. Okej, okay, konditionen räcker inte till att jag ska fullfölja hela slaget samtidigt som jag ser att han gör något, gör någonting och jag vet inte hur jag ska skydda mig mot det. Så då blir det så här. Alltså, och det är det är hemskt att se. Det är hemskt att se när någon gör så. Vad fan gör du människa? Du är värdelös. Sluta bara, man vill bara så här. Åh nej, bara sluta. För det är självklart, jag fattar ju att man står inte och slåss så här som någon jävla djungelbok. Alltså ni ser, jag har fan så dålig kondition så jag bara svettas bara här. Nej men ni fattar, alltså man står inte så här som jävla farsan Baloo. Alltså, men att kunna säga vad man ska göra och sen göra det är två jävla olika saker, ska ni veta. Men jag äter ändå mestadels av sparkarna och heja, tycker ändå att jag gör det bra. Vem, det är den far, du är pappa. Och här då känner jag ändå att jag gör bra ifrån mig, men återigen de stora handskarna. Han försöker få halsen, nacken här, men ner med haken i bröstet och jag vet hur jag ska försvara mig för det. Och jag känner att jag gör bra ifrån mig här. Och så kör han den fula med jag. Jag visste inte ens förrän jag såg videon att han sätter hakan i ryggen på mig. Det är ett så jävla fulknep för att när man gör det, så det i början när någon gjorde det på en så alltså, det var inte skönt. Det är för att de ska liksom göra släppa hakan från bröstet. Alltså, det är inte snällt, men man gör så. Och till slut så då kommer jag loss därifrån eller han släpper ut mig. Och här är jag då confused igen. Jag bara, hur skyddar jag mig i denna situation om någon skulle sitta så här i en riktig fight? Alltså, i en MMA-match. Aj. Och när han då mountar mig, då tätt på, för jag tänker att är jag nära hans så här, så bör det vara bra. Men han bara, han skojar till det, blinkar mot kameran och bara gör lite, han gör fult här med. Han sätter tummen i halsen på mig med, tror jag. Ja, där är jag. Och så slår han mig samtidigt. Det är så jävla roligt. Han bara trycker tummen i halsen och så slår han mig ett slag. Och det slaget fick jag näsblod av. Och jag har inte haft näsblod på 15-20 år. Så att när jag kände att jag fick det. Jag kände en sån lycka i kroppen och det är så konstigt. Men det är just eftersom jag kände så här. Hur fan vad roligt. Samtidigt som han tryckte tummen i halsen. För jag garvade. Jag, typ så här, jag tyckte det var så kul. Jag bara, det, alltså vad fan. Jag fula små knep liksom. Jag kände att själva videon till er skulle bli mycket bättre och så vidare. När det är just den här jargongen mellan mig och Reza. Vi alla vet, hade han velat kicka mitt ass så hade han gjort det. Men nej. Och sen här kände jag på mig att okej, okay, han är på väg och ska göra något konstigt nu. Och mycket riktigt så ja, tog han och satt sig på mig. Och här så sitter vi och jag försöker komma därifrån, sakta men säkert. För jag tänker så här, jag måste ut därifrån för att, ja men, jag kan inte bara ligga där. Även fast jag inte har någon kondition kvar och ingen år, så känner jag bara, jag jobbar ständigt sakta men säkert med att liksom få ut mitt huvud då. Och jag får faktiskt ut det. Och jag tror att lite chockerande måste det vara för honom, men jag vet inte. Och sen så ligger vi här och
Han vill återigen bara tillbaka med mitt huvud, och vill han det så då fixar han det ganska snabbt. Och ja. Jag stora handskar, jag vet inte vad jag ska göra, jag kan inte greppa tag i han. Så det är bara att gilla läget. Och här försöker han då liksom bara göra något roligt av situationen. Och jag tycker det är fantastiskt kul att titta på. Och han frågar mig liksom, ger jag upp? Och jag bara, nej fan heller. Alltså, men innerst inne så vill jag ge upp, för jag var så jävla trött. Oj, oj. Och detta är så kul, vi alla skrattar, det är skitkul. Och direkt när Reza ser att jag har näsblod så ber han jättemycket om ursäkt och bara säger fan förlåt, och jag bara det är hur chill som helst, eftersom vad fan, det blir skitkul där. Jag kände bara att det här blev perfekt. Visst, jag hade kunnat önska att jag var bättre tränad, bättre kondition, så hade jag faktiskt kunnat överraska lite mer. Just nu så överraskar jag bara genom att jag kunde ta stryk på ett ganska bra sätt. Men nu är det så här, hur går man vidare från det här då? Vad är nästa steg? Eftersom ni visar ganska mycket engagemang och tyckte det var roligt att se mig träna MMA. Vad säger som om jag kanske bara anmäler mig till en amatörtävling i MMA? Och jag bara får 30 dagar på mig att träna. Jag måste träna upp min kondition, jag måste göra det ena och det andra. Om ni tycker att det låter roligt så får ni inte glömma att tumma upp den här videon. Och den videon som ligger i beskrivningen, alltså hela videon där jag slåss mot Reza. Och lämna gärna en kommentar där med om ni vill se det. På den här kanalen kan ni få se allt möjligt. Det är bara att hitta någon video som ni tycker om och kommentera och gilla den. Så löser det sig. Glöm inte nu, läs beskrivningen. Så ses vi i nästa video. Ha det nu bäst. Tja då. Woo! Jag kommer någon gång alltså Reza. Då kommer jag. När du minst anar det. Alltså jag lät han typ vinna.